Är du säker på det här? Säger jag. Tänk om det kommer någon. Det är klart att det inte gör. Lukas ler, tar på sig en handske och drar upp något som liknar ett garnnystan av startkablar. Min kontakt från Göteborg lärde mig det här, säger han. Vem är det? Lukas börjar nysta upp den svarta bollen han håller i händerna. Jag har haft det rätt tungt senaste tiden. Han för upp den intrikata knuten och jag ser något som liknar fem stetoskop hopsatta med kablar. Jag var i Göteborg för ett tag sedan och träffade den här killen. Han gav mig lite grejer som... Lukas placerar ut fyra av de små sugkopparna på fönstret, fäster dem så att de bildar hörnen i en osynlig kvadrat. Grejer som kunde hålla humöret uppe ändå, liksom. Den femte sugkoppen placerar Lukas i kvadratens centrum. Vad då för grejer? Är det bara hasch, eller? Ja, typ. Hur som helst, vi har hållit kontakten. Han sneglar på mig. Jag har haft det rätt jävligt sen du stack, Alex. Inte på grund av dig, alltså. Utan livet har bara inte varit så jävla bra. Fattar du? Jag försöker att inte känna skuld. Och den här kontakten, han har lärt dig hur man tar sig igenom ett stängt fönster, eller? Lukas ler blekt. Hur som helst, säger han. Det ordnar till sig snart. Jag nickar stumt och försöker byta samtalsämne. Hur vet du att Kennedy inte är hemma? Det är han inte. Men hur vet du det? Lukas ler. Sen håller han upp något som liknar en liten fjärrkontroll, fäst i en av kablarna. Den har två knappar, en svart och en vit. Små och fyrkantiga. Han trycker på den vita knappen och jag hör ett pipande ljud, som när ett ljuddämpat vapen avfyras i en film och hur det knastrar till i fönstret. Lukas plockar lugnt bort de fem sensorerna igen innan han tar fram en liten hammare. Inte större än den första leksakshammaren man ger till ett barn. Det här är det bästa av allt. Han knackar till med hammaren, som när en läkare kontrollerar ens reflexer. Och hela fönstret blir till vita snökristaller och faller ihop. Kvar finns bara ramen och ett öppet fyrkantigt hål in i huset. Kom nu, säger han. Hans telefon börjar ringa och får mig att rycka till. Helvete, han stirrar på displayen och ser sedan upp på mig. Vi har tid på oss. Jag måste ta det här. När han svarar förstår jag att det är hans kontakt i Göteborg. De småpratar och där jag står framför det splittrade fönstret i Kennedys hus på väg att göra inbrott måste jag tvinga mig själv att stanna kvar, inte fly. Ja, säger Lukas. Ja, jag ska fixa det. Jag håller ju på för fan, väser han hårt. Du ska få dina jävla pengar. Jag höjer på ögonbrynen och han viftar lite med ena handen till svar. Men jag kan fortfarande få grejer, eller? Han slappnar av. Hej. Han lägger telefonen i fickan och nickar mot huset. Nu gör vi det här. Börjar jag. Men Lukas har redan hoppat upp i fönstret och försvinner in. Little lights, little problems, and little lies. I'm counting.
for different minds, alone together with everyone else.